Det är vinter! Det finns ingen sol. Vi måste få i oss D-vitamin. Men vad händer egentligen om vi får i oss för lite D-vitamin? Vad händer om vi får i oss för mycket D-vitamin? Vad har D-vitamin för funktion i kroppen egentligen? Det snackar vi om idag i dagens avsnitt med Näringsrikt med Katti. För att vi ska kunna svara på alla våra funderingar om D-vitamin så behöver vi förstå lite mer om vad D-vitamin egentligen är för någonting. Vi behöver lite basic fakta här, va? D-vitamin brukar delas in i två grupper. Den ena kallas för D2 och har ett vegetabiliskt ursprung. Och den andra kallas för D3 och har ett animaliskt ursprung. D2 bildas genom att vi har ämnet ergosterol som finns i växter. Och tillsammans med solens strålar så kommer det då tillsammans att bilda, som sagt, D2. Käkar du alltså en massa kantareller så kommer du få i dig D2. D3 bildas genom att vi har kolesterol i huden som tillsammans med solen då, ja, bildar D3. På vintern får vi ju inte så mycket sol och då får vi inte heller tillräckligt av syntesen av D3 i huden. Så då kan det vara viktigt att tänka på maten och hur vi kan få i oss D-vitamin där. D3 finns i animaliska källor såsom fetfisk, till exempel lax eller makrill. Det finns också i äggula en hel del vitamin D3. Så, D2 och D3, vad finns det egentligen för skillnad mer än att den ena kommer från växter och den andra kommer från djur? Går vi ner på den kemiska nivån så är det en liten strukturell skillnad. Men de har samma metabola egenskaper, de har samma funktion i våra kroppar. De är båda vitamin D liksom. Däremot är det svårare för kroppen att använda D2. Det behövs ungefär dubbelt så mycket D2 för att det ska motsvara D3 i kroppen. Men annars är ingen större skillnad. Så, nu vet ni att det finns två olika typer av vitamin D. Men det jag också vill att ni ska veta, det är att vitamin D är inte aktivt förrän det kommer in och omvandlas i våra kroppar. Jaha, men hur ska vi aktivera vitamin D då? Som ni vet så kan vi få i oss D-vitamin från maten vi äter. Vi kan också få i oss D-vitamin genom solens strålar. Okej, så vi har massa D-vitamin här nu. Det som händer nu är att det kommer gå direkt till levern. Och där kommer vitamin D omvandlas till kalcidiol. Och efter ett besök hos levern så vandrar vi vidare till njurarna. Och där kommer vi omvandla kalcidiol till kalcitriol. Fiffiga namn alltså. Och det är nu som vi har det aktiva D-vitaminet. Alltså kalcitriol. Aktivt D-vitamin. Så nu kan D-vitaminet sätta igång med att arbeta. Så. Aktivt vitamin D. Eller kalcitriol som vi nu kallar det för. Då, det styr omsättningen av kalcium i kroppen. Så vi behöver ha kalcium i blodet. Och vi behöver ha kalcium i skelettet. Så vi behöver ha kalcium i blodet av massa olika anledningar. Typ som nervfunktionen. Typ som om vi får ett sår så behövs det för att blodet ska kunna stelna. Och så vidare och så vidare. Vi behöver också ha kalcium i skelettet. För att det ska bli hårt helt enkelt. Och D-vitamin då, det styr det här så att vi har en bra balans. Alltså så här mycket behövs i blodet. Så här mycket behövs i skelettet. Skulle vi till exempel ha för lite kalcium i blodet, då reagerar vitamin D. Och då kommer han vandra till tarmen och så säger han: "Ej, du måste plocka upp mer kalcium från maten vi käkar." Och så vandrar han till njurarna och så säger han: "Ej, du får inte kissa ut kalcium, vi behöver det." Och sen kommer D-vitamin vandra till skelettet och sen säger han: "Ej, vi behöver lite mer kalcium från er." Och sen så kommer skelettet att dela med sig av lite kalcium till blodet. Förutom det här så har D-vitamin självklart en massa fler funktioner i kroppen. Den är med och reglerar våra gener så att vi kan bilda olika typer av celler. Den är en del av vårt immunförsvar där vi kan förebygga och behandla olika sjukdomar. D-vitamin är också en viktig omsättning för vårt muskelprotein. Är man en äldre person som kanske har brist på D-vitamin så kan det leda till muskelsvaghet. Så, vi förstår att D-vitamin är viktigt. Men vad händer om vi får brist på D-vitamin? Om vi får brist på D-vitamin så får vi också brist på inlagringen av kalcium i skelettet. Vilket då innebär att skelettet blir mjukt.
Och hos barn så kan skelettet missformas. Och det är ju inte så bra. Men med det sagt så ska vi inte trycka i oss massa D-vitamin heller. För vad händer om vi får i oss för mycket D-vitamin? Kroppen har en hög tolerans när det gäller D-vitamin, som tur är. Men det kan faktiskt bli för mycket. Det kan bli giftigt helt enkelt. Om vi får i oss för mycket D-vitamin, och eftersom att D-vitamin styr kalcium, så innebär det här att vi kommer få väldigt mycket kalcium i blodet. Och det kan leda till förkalkning av våra blodkärl, förkalkning av vår vävnad. Vi kommer också få en hög halt av kalcium i urinen. För njurarna, de försöker ju göra oss av med det här kalcium. Det är ju för mycket, det är för giftigt liksom. Så förutom att njurarna får jobba jävligt hårt, så finns det också en risk att vi får njursten. Som tur är går det inte att få i sig för mycket D-vitamin via maten. Även om du skulle käka lax varje jävla dag, så kommer det inte bli en giftig nivå så att säga. Men äter du kosttillskott däremot, så är det en annan story. Då kan man komma upp i giftiga mängder. Då blir det lättare att överdosera D-vitamin. Så, det är rekommenderat att man får i sig 10 mikrogram per dag. Och för vissa grupper så kan det behövas lite mer, typ äldre personer som kanske inte är ute så mycket, eller personer som har heltäckande klädsel, mörkhyade personer, för vi bildar inte lika mycket D-vitamin genom solen eftersom vi har melanin som skyddar oss lite. Men för den som vill veta så är 10 mikrogram vad du kan titta efter om du väljer att köpa till exempel kosttillskott. Sen tycker ju jag personligen att man ska se över maten främst och se vad man kan äta mer av där för att få i sig lite mer D-vitamin. Så, vad finns det för källor till D-vitamin i maten? Jag har nämnt några stycken här redan, men jag upprepar det igen så att det kanske fastnar i hjärnan där hemma. Fetfisk till exempel, makrill, lax, vad finns det mer? Sill. Vi har också äggulan som har en hel del vitamin D i sig. För att återigen nämna några vegetabiliska källor så finns det främst i svamp, såsom kantareller, Karl Johan, champinjoner har vi lite grann tror jag. Andra källor till D-vitamin är mejeriprodukter såsom mjölk, fil, yoghurt. Även växtbaserade alternativ typ som havredryck, sojadryck, risdryck. Vad finns det mer? Det är i alla fall väldigt viktiga källor till vitamin D. Framförallt om man äter vegetariskt eller veganskt. Det kan vara bra att känna till att år 2018 så kom det faktiskt en ny lag på att det är obligatoriskt för matproducenterna att berika mejeriprodukter eller växtbaserade alternativ med D-vitamin. Det gör det också att det blir svårare för oss idag att få brist på D-vitamin i jämförelse med hur det var förr i tiden, för några år sedan liksom. Så, ni vet vad jag tycker. Maten ska man se över först. Kan du lägga till ägg som mellanmål under dagen? Kan du dricka lite havredryck till frukosten? Och så vidare, ni fattar. Men man kanske inte dricker den där havredrycken varje dag. Man kanske inte äter fisk regelbundet. Och man kanske inte tycker om den där jävla ägggulan. Så om du vet med dig att du kanske behöver kosttillskott, så förutom att du bör få i dig 10 mikrogram, så är det en riktlinje att du kan äta kosttillskott varje månad som har bokstaven R i sig. Så, september, oktober, november, december, januari, februari, mars, april. Är ni med mig? Sen har vi maj, juni, juli, augusti. Då behöver du inte ta något kosttillskott. För då lyser solen på oss och ger oss D-vitamin. Så, där har vi dagens avsnitt om D-vitamin. Jag hoppas att ni gillade den här videon och ni får gärna trycka på gilla-knappen om ni gillade den. Och prenumerera på min kanal så att ni inte missar nästa veckas avsnitt. Så hoppas jag att ni har en fin dag. Hej då hörni!